Till årets skånska DM var vi 8 tävlande och jag drog plats nummer 4 som då är en av mittplatserna. Ofta vill man ju ha någon av kantplatserna, men samtidigt så vanns förra årets DM från just den här platsen av Martin Jonsson som den här gången sitter på plats nummer 3. Så kanske är det ändå ett bra område. Förra årets tävling vann som sagt av Martin på 8010 gram. Fångstnätet bestod då av mest småmört och några sutare. Här ser ni min fångst från 2023 års DM. Jag vägde in 6710 gram och blev 3 på det. Andra platsen förra året gick till Vins som slog mig med 180 gram. Vi kommer att återkomma till dessa 180 gram lite senare. Min taktik för dagen var ganska enkel. Jag skulle mäska 2 platser. Huvudtaktiken var att fiska med korta långspö på 4-5 meter. Där jag skulle mäska ofta, typ varje utlägg. På Take Apart-platsen mäskade jag med Senses Bream Natural och sedan koppade jag hackad majs och lite klippt mask ovanpå det. Och även några hela majskorn faktiskt. Och sedan skulle jag låta den platsen vila i 2 timmar innan jag lade någon tid där. Och då var förhoppningen att jag skulle kunna fånga någon sutare på den platsen. Eller möjligtvis någon liten braxen. Starten gick och eftersom jag inte hade hunnit sätta upp den ena kameran så kom jag igång lite sent. Och Martin bredvid mig hade redan fångat 9 mörtar innan jag fått ordning på mina prylar. Jaha, vad har du nu? 8? 9. Ja, men jag börjar nu då. Nu har du fått lite försprång. Ja, men så får man en abborre som inte väger någonting. Mörtarna är lite mer kompakta. Min småfisktaktik fungerar hyfsat bra, även om jag tycker jag missar lite för många napp. Jag testar både jättelätta flöten på cirka 0,3 gram, men även större upp till cirka 2 gram. Det som funkade bäst var flöten mellan 1 och 2 gram. De mindre flötena var svåra att kontrollera när vinden ökade något. Jag testade 18 krok, men det var för smått tyckte jag. Jag tappade för många fiskar när jag lyfte in dem, så det blev 14 krok som blev valet på 0,14 tafs. Ibland när man missar mycket napp så kan det hjälpa att trä upp maggoten på kroken. Och jag testade detta, men jag fick inte något riktigt grepp om det faktiskt hjälpte. Så det slutade ganska snart med att jag satte maggoten på traditionellt vis, för det går snabbare att kroka på maggoten så. Som ni ser på mäsket så var det en del drift i vattnet. Mäsket var förresten Senses Gardon och etang med lite röd färg i för att skapa ett moln. I mäsket hade jag i lite maggot och tanken var att vid varje boll jag kastade i så skulle det komma med 1 eller 2 maggotar. Den röda färgen hade jag i för att jag hade tänkt att fisken skulle bli lite mindre skygg och att jag kanske skulle kunna få dem att nappa upp i vattnet. Men den röda färgen drev ju bara iväg så jag tror inte det spelade någon roll. Jag tyckte att många av nappen kom medan betet sjönk mot bottnen. Så jag bestämde mig för att testa att dra ner flötet lite grann för att få upp betet strax över botten. Jag var inte heller helt nöjd med hur flötet stod i vattnet eftersom det hängde precis i ytan. Ibland räcker det att man fettar in flötestoppen med till exempel lite lypsyl eller liknande för att få den att flyta lite bättre. Så det är det jag testar här. Du passerat 20 än? Nej, jag har stagnerat. Jag har inte mer 15. Och du? 9. Ja, vi ser. Snittvikten på mörtarna ligger någonstans mellan 30 och 40 gram och sutarna är sällan över kilo.
Det förekommer enstaka småbraxnar, men vi har ännu inte fått någon snurr på dem. Så om man inte släpper mörtspöet så kommer det att ticka in gram på kontot hela tiden. Och det borde räcka ganska långt. Sedan behöver man säkerligen någon större fisk för att kunna vinna tävlingen. Och visst kan man få en sutare eller braxen medan man fiskar efter småfisken. Men för att öka chanserna till en stor fisk så vill man kanske fiska med ett lite större bete för att inte småfisken ska ta betet innan de större fiskarna hinner fram. Och det är sådana beslut man måste ta hela tiden under tävlingen. Ska jag fortsätta gneta med småfisken även om jag ser att grannen får en större fisk? Eller ska jag ändra taktiken för att jag också kanske kan få en större fisk? När är det rätt läge att testa efter större fisk och hur länge ska jag testa innan jag går tillbaka till småfisken? Ja, det är i sådana här lägen erfarenheter från tidigare tävlingar samt kännedom om tävlingsvattnet kommer väl till pass. Martin som sitter bredvid är mycket rutinerad och tänker ungefär som jag att han väntar med att testa take-apart-platsen efter sutaren. Eftersom skulle han gå ut där så kommer jag att kunna dra ifrån med ett antal mörtar. Än så länge håller vi jämna steg vad gäller antal mörtar och vad vi kan se så är det bara vinst av de övriga som får något med någon reda. Så ingen av oss är villig att släppa försprång till den andra genom att släppa mörtspöet. Har du koll på din räkning? Nej, sådär. Alltså jag missar väl någon så 32 år nu. Och du har... 31. 32. Va? Ja, tyvärr var det. Vad är det jag hör? Är det take-apart? Jag ska väl dra en jävla sutare där det första han gör. Men efter en timme så går Martin till sist ut och testar på sin take-apart-plats. Och jag ser min chans att dra ifrån lite i antal mörtar. Men nappfrekvensen har avtagit något och även jag börjar fundera på att se om där står någon sutare på min take-apart-plats. Där gick jag upp på 50. Om du är intresserad. Nej. Jag får nog snart göra som du gjorde, Martin. Ta och testa take-apart-platsen för jag får inte så mycket här inne. Och efter 1 timme och 20 minuter så måste jag fixa lite med mitt mäsk och samtidigt känner jag att jag behöver äta. Så jag tänker att om take-apartet kan ligga i där medan jag käkar och medan jag fixar med mäsket så kanske det kan kliva på något. Och skulle det inte hända något tills jag ätit upp mina mackor så kommer jag köra vidare med mörtarna. Blev du glad när du hörde detta, va, Martin? Ibland pratar man om fikatricket när man fiskar. Det vill säga att det inte är helt ovanligt att det nappar något kul när man äter. Och nu får jag ett fint lyftnapp. Nu har jag lyftnapp därmed. Men hjälpte det? Nej. Jag tänkte jag skulle äta. Jag fixar i ordning mitt mäsk samtidigt som jag ger ordet hetsätning en ny innebörd. Efter cirka 8 minuter är mitt tålamod med take-apart slut. Inte en enda 2 kilos brax. Nej. Väck med detta skitet. Ett problem som jag ibland har när det är mycket fisk är att de trillar av eller jag tappar dem in under boxen. Så jag skulle behöva fixa med ett nät eller något som samlar upp spillda fiskar. Får man tappa cirka 10 fiskar utanför på en sån här tävling så kan det göra 300 eller 400 grams skillnad i slutresultat.
Och samtidigt som jag kämpar med mina mörtar så drar först Brennis på peg nummer 2 en hygglig panka. Och strax därefter får Micke på peg nummer 1 en. Och nu blir beslutsvåndan än större. Var dessa stora fiskar bara början på en rad stora fiskar som Brennis och Micke kommer att få? Eller var dessa de enda? Ska jag fortsätta med mina mörtar eller måste även jag gå ut och jaga större fisk? Det jobbiga med sådana här tävlingar där det regelbundet nappar småfisk, det är att så fort man gör något annat, antingen testar take-apart eller koppar på take-apart-platsen, så förlorar man kanske 1, 2, 3 eller fler mörtar som man skulle kunna fånga på den tiden. Så det är hela tiden ett evigt funderande och beslutsfattande om hur mycket med tid man ska ägna åt annat. Men så dör platsen ut ett tag och det verkar hopplöst att få någon fisk. Jag har ju spårat ur helt här inne ju. Du gnällde på det. Jag har inte fått upp den än. Ja, blir ni glada? Nej. Ja, det är alltid surt att tappa fisk, men om man gör det för att prylarna går sönder så är det riktigt irriterande. Men det är bara att ta nya tag och ge sig på mörtarna igen. Du sa att man råkar ut för nya grejer hela tiden, Martin. Vet du vad som jag råkar ut för nu? Kroken bröts. Ja, själva skaftet sitter kvar här. Det var jävligt skumt faktiskt. Hur fan kan den brytas? Ja. Nej. Den var rätt alltså den var 5-6 hektar skulle jag tippa på. Men att kroken bryts, vad fan liknar det? Jag tror aldrig jag har varit med om det. Tacklet är ju för sig från 2010 eller något, men om det spelar någon roll, det vet jag inte. Det handlar sällan om att vara snabbast att lyfta in eller kroka av fisken när man tävlingsmetar. Utan det handlar först och främst om att undvika dödperioder. Men just nu känner jag att det är lite för långt mellan varje fisk för att jag ska känna mig nöjd. Men nu verkar det som att de lite större fiskarna har vaknat till liv. Micke har på något stort. Efter en stund ser han att det är en gädda. Kampen fortsätter men fisken släpper precis innan han ska hova den. Men eftersom gädda inte räknas blir han inte allt för ledsen. Och bara en liten stund senare får han på en fin sutare. Men så får även jag en sutare till sist, ute på take-apart-platsen. Givetvis när kameran är avstängd. Jag fiskar vidare där ute ett litet tag, men bestämmer mig sen för att koppa i lite mer klippt mask och lite hackad majs på take-apartet för att sen fiska efter mört på långspöt igen. 20 mörtar bör ju väga cirka 700 gram och det är ju ungefär vad en sutare eller en braxen väger i den här dammen. Så det gäller att inte slösa för mycket tid på annat. Men plötsligt så har jag ännu en sutare på kroken. Och denna gång inne på långspötplatsen igen.
Men oturen eller klantigheten är framme igen och när jag försöker hova fisken så dyker den ner och fastnar i några rötter eller växter inne vid kanten. Och sedan går plötsligt tafsen av. Ja, man kan bli trött för mindre. Till råga på allt så får Martin en sutare strax därefter och det känns som att det är helt hopplöst att få någon koll på hur man ligger till och om det ens är lönt att köra vidare på mörtarna. Det blir ju ganska stor skillnad om de större fiskarna väger 400 gram eller 800 gram och det är ju ofta så att de som får en större fisk alltid underskattar vikten. Ja, inte jag då förstås, om jag någon gång skulle råka få något stort, men alla andra. Och konkurrenterna tycker alltid att alla andras fiskar ser större ut än vad de i verkligheten är. Så man kan ju inte lita för 5 öre på vad som sägs längs kanten. Sluta. Men sen har jag lite otur igen och elastiken i mitt mest produktiva långspö går av. Så jag är tvungen att ta en take part top och använda som långspö. Jag tycker först att jag missar lite väl många napp på detta tackel, men flötet är så otroligt nedtyngt att det bara hänger precis i vattenytan. Så jag bestämmer mig för att ta av ett hagel. Då tar jag av ett lite för stort hagel så flötet ser dåligt nedtyngt ut. Men jag tänker att jag kör så här en stund och ser vad som händer. Jag ser att fisk drar i betet men flötet går inte under. Och när väl flötet sen går under så sitter där en fisk nästan varje gång. Så denna gång var det till fördel att inte ha flötet riktigt nedtyngt eftersom de dåliga nappen aldrig utvecklades utan fisken släppte betet. Nu kunde jag kroka på de lite mer rejäla nappen och då krokade jag nästan varje fisk. Tio. Är det kvar, Morgan? Halvtimme kvar. Ska man då fortsätta dra de här jävla 25-30 grams fiskarna? Eller ska man ge sig på och satsa på att få en större fisk? Kan man ha sån tur? Nappen kommer allt mer sällan och jag bestämmer mig för att testa en stund med take apart igen. Men med enbart cirka 5 minuter kvar så drar Martin på ännu en sutare. Och nu blir det ännu mer ovisst om mina småfiskar kommer att räcka till något. Jag prasslar på toppen. Den släppte när den var i hoven. Men den sutaren är den sista fisken Martin fångar i tävlingen. Själv sitter jag de sista minuterna med take-partet och hoppas på en liknande sutare. Men ingenting händer. Jag misstänker att det kommer att vara rejält tajt mellan mig och Martin och vi vet att Vince har fått hyggligt med fisk också. Sedan är frågan hur mycket Mickes lite större fiskar väger och hur många småfiskar han har kompletterat det med. 1800. Nej, jag tror min. Nej, kanske så. Ja, det är bra. 1800. Ja, fan 4. Ja, det är nästan 4. 41-40. Färdigpasserat. Martin som vanligt, på fan. Jag hämtar mina fiskar. 4,90. 44,90. Åh, jävel. Hur mycket skiljer det? Alltså jag lovar dig. 300 gram. Men det är 300 gram. Ja, det är 300 gram. Ja, nej, det räcker inte. Grattis. Jävla tur.
Är det din dolly arm? Nej. 43-10. Nej. Close. No banana. No. Deltävling 2 i 2024 års DM fiskas om en vecka. Och då kommer vi att få reda på slutresultatet. Och medan ni väntar på den filmen kan ni kolla in denna film från 2019 års DM. Eller på denna film om tävlingsmete. Vi ses!